Där uppe, men stanna med den, stanna. Ja, det borde hon. Stanna, det ligger den här också. Den missar han och jagar han med ögonen. Som sagt, här gick han mot Toki också. Det var lite korkad, nu tänkte jag mig inte på. Så stanna med den. Nej, vänta, jag la min arm på. Ja, det luktar rare och kaniner sen. Kom, kom. Nu är jägaren igång. Full kaninja. Nej, vi har redan skrämt in den i buskarna och hålen under det. Nej, det får vi. Hämta. Sakta, vi ska gå busstationen istället. Så vi igen. Nej, med den och kom. 0-100 och nu behöver vi inte varva ner förrän du är hemma. Så får jag tappa bort. Nu är det 2-1. Nej. Kamos! Han drar bort ansiktet. Med den och. Men kan du vara tyst nu? Det är jag inte. Han ska inte leka, fan ser det ut så här. Lise gör ingenting, han är bra därifrån. Om han blir... Nej, men det är inte alltid Gustav vet det, för ibland vaktar han sina saker. Ja. Vad ska man säga? Han biljottar för damer och tislar för... Alla ni ställer för alla var där frön. Ja, det är hopplöst den här säsongen. Kom. Det är Fredske, Sorka finns där också. Kom, Kamos. Det är ju alltid öppet. Ja. Med ljus. Jag måste ha allting stängt ett tag till. Det är lite tidiga. Merano! Merano! Så. Jag känner lukten här. Att du ser. Oh, jädrar! Ja. Det var en, ja det blev fart på grabben. Lite kopplet, men det var det. Merano! Merano, kom, kom! Stanna! Jag försvann ner i bussen. Vänta. Det är lite kolpe. Nej, vänta. Vi tar oss där först, det går vi. Vänta, vänta. Alice. Nu skippar vi det. Nu ska vi se hur länge de orkar. Jag har rastlösa om jag har lurarna. Nej, det tog gladiatorer istället. Okej, ska vi ett kyls? Ja, vi leker lite. Jag har inte bara gått i PMS med en gång. Ja, varsågoda! Va? Ja! Så var jag. Jag lade koll på någon liten som satt i så många i sandlådan och kastade sand på varandra plötsligt. Men det var kul, det är kul, men inte sen när de börjar bråka. Jajamän, det är lite trött. Kom här. Kom här då. Molly, kom. Molly. Ja. Det är inte roligt när det är lite tungt. Ja, det är bara Alice som är en Duracell-hund. Spelar ingen roll om hon är... I perioden är det inte. Ja, det blir lite trött, det vet jag. Ja. Visst, du är som vanligt bästa. Ja, vänta, jag måste klappa Alice också. Ja, det går väl. Ja. Vad ska vi kalla det? Tidigt på morgonen eller sen på natten? Jag hade en föredrag i sova i sängen så att vi får vara sen på natten. Nej, stick inte där än. Hej, vi ska inte hoppa i och bada. Var är Kamos? Ja, han är ute bland änderna. Var är blicken? Ja, där tänkte jag borsta. Kom. Merano. Hopp upp. Merano. Hopp upp. Bra grabb. Ja, jag vet vad det var. Men det blir inget. Det är därför tjejerna har karantän på veckan nu. Ja, jag såg det. Ja, den vill du ha. Den vill du ha. Kom, kom. Jag vet inte om det syns. Jag ville bara visa att du är finare i pälset. Ja, han visar rumpa. Kamos hade massa i kragen så han hade missat. Kom. Det är det. Ja.